Hallå! Jag hoppas att ni har fått i er lite lunch och att ni känner lite pigga igen. Jag kan lugna er med att det är snart fika. Men först så ska vi lyssna på lite mer presentationer. Vi har några projekt som vi ska lyssna på. Och temat så här efter lunch, det kommer bli lokala energisystem. Och vi kommer ha tre till projekt från programmet Framtidens elsystem. Och jag tänker vi börjar direkt. Och då vill jag bjuda upp Martin Warneryd från RISE. Du ska berätta lite om ökad flexibilitet med optimerad styrning av energiresurser i lokala energisystem. Yes. Varsågod. Tackar, tackar. Precis. Var är den här häftiga? Super, du har ju den kollen också. Tack. Ja, vad trevligt att vara här. Jätterolig förmiddag här också med väldigt många spännande presentationer. Nu ska vi snacka lite om lokala energisystem. Och det kanske inte har undgått någon att det händer en del grejer på den sidan. Jag är med inte bara i detta projektet. Jag är med i ett projekt som försöker bygga en sån här energigemenskap i Örebro på ett plats som heter Tamarinden. Kanske någon har hört någonting om. Och vi fick ju för några veckor sedan ett positivt bindande besked då på att vi får bygga en liten lågspänningskabel mellan de här fastigheterna. Så det är ju lite som en milstolpe nu då, att nu kan man liksom börja bygga. Ja, det var inte min förtjänst bara, men jag är ju med och det är väldigt kul resa att vara med på. Nej, men just det här, jag vet inte om det är det bästa sättet att göra det här i framtiden på, men det är kul att det händer saker, man prövar nytt. Lite som Björn Sandén var inne på här förut. Man våga testa nya grejer. Kan man tänka områdesoptimering liksom? Men vi ska gå lite nu till det här projektet. Och det här är egentligen ett annat IKN. För det handlar om ett campus. Och de är ju också icke-koncessionspliktiga. Och det är Campus Skellefteå. Tänk om Joakim är kvar här från Skelleftekraft så känner du igen den här vyn. För det är liksom en vy på Campus Skellefteå. Och där vill vi göra massa spännande saker. Vi började det här i höst, så vi har inte hunnit i princip någonstans än. Det kommer vara ett projekt som kommer att gå på djupet och göra ganska sofistikerade modeller av det här campus baserat på mycket data. Man kommer titta på nutid, man kommer titta på framtid. Det är två doktorander och de håller på att rekryteras för tillfället. Det är lite migrationsaspekter och sånt där som ni kanske känner till att det kan vara i sådana processer. Så att vi hoppas att de snart ska vara på plats och börja jobba jättemycket. Så är det. Men man kan väl säga som så att frågeställningarna som vi har, det här med hur kan man styra det här på ett optimalt sätt. Det handlar ju liksom om, alltså när kan det vara fördelaktigt till exempel och dela i den här lokala kontexten? När kanske man ska ut på någon marknad? Vilken typ av marknad utanför ska vi liksom rikta oss mot? När kan man optimera liksom för, ska det vara frekvens, ska det vara FCR-marknaden eller ska det vara en lokal flexmarknad? Egentligen alla dessa frågeställningar vill vi försöka ta reda på. Och sen vill vi även titta framåt i framtiden. För att se om bygger vi in fler grejer när det kommer fler laddare för elbilar, när bostäderna blir uppkopplade på ett annat sätt. Vad händer då med systemet och hur kan vi liksom göra det på bästa sätt? Men det handlar ju väldigt mycket om att aggregera en rad olika typer av resurser, både laster då liksom, men också produktionsresurser då, som solceller till exempel. Och så batterier då givetvis. Så att det handlar egentligen om att gå på djupet med ganska komplexa system. Så här. Och där hade vi någon form av övergripande syfte med vårt projekt. Undersöka, modellera, skapa kunskap om användningen och styrningen av energiresurser. Hur, så som värmepumpar, energilager och så vidare. Och hur kan man göra detta på ett sätt utan att också ge avkall på den här försörjningstryggheten som vi behöver ha och kvalitet i systemet. Så vi har som sagt, vi har väldigt duktig kompetens i det här projektet som kan mäta allt det här. Det kommer vara två huvudsakliga doktorander. Den ena kommer att ha mycket att göra med det som är idag så att säga. Det kommer vara
mål med att titta på alla de här befintliga resurserna som finns på campus. Man kommer att mäta olika saker och man kommer att modellera upp det för att få optimerade med det som finns idag. Men sen kommer nästa doktorand titta lite mer på scenarier framåt. Och det kommer man, jag ska visa det sen, men man kommer utgå från Times-modeller där på egentligen scenarier framåt för hela energisystemet och hur vi kommer att verka, eller vad som kommer att hända, eller man kommer att titta på olika alternativ i framtiden så att säga. Men man kommer att göra det då på en lokal skala ner det här. Times brukar man titta på större perspektiv egentligen. Så att det kommer att vara djupt. Och sen kommer vi även ha ett projektmål till, ett tredje projektmål som kommer att titta på också praktiska implementeringar av de här modellerna kan man säga. Hur funkar det i systemet? Vilka regelverk? Vilka lagar gäller? Hur kan man göra en modell, en affärsmodell till exempel, för att det här ska fungera? Så att det kommer att vara ett ganska djupt projekt som kommer att gå till botten med många saker. Och vi har lite resurser i det här projektet. Vi har nämligen, det här är en annan bild av campus, Skellefteå, från Google Maps. Och där ser ni liksom strukturen som finns här. Eller de olika byggnaderna då på campus. Och det är, där kommer det att finnas då 44 mätpunkter installerade. Eller de är redan där faktiskt. För att det finns ett annat projekt som heter Digital stadsomvandling som redan pågår. Som har installerat 44 mätpunkter ström och spänning på campus. Så man mäter det per fastighet. Sen undermäter man även med till exempel solcellsproduktion. Ja, olika andra undermätningspunkter som finns där. Här är ett exempel på för några veckor sedan hur det såg ut på 5 av dessa fastighetsmätpunkter. Då. Och det är lite olika byggnader. Jag tror restaurangen är den gula där och sen är det lite olika kontorsbyggnader. Det finns en sporthall, till exempel campushallen där uppe. Det är även Komvux och lite sådär. Och Campus Skellefteå har ju både LTU och Umeå universitet på plats. Och sen har även vi då från RISE ett kontor där. Så att det är ganska spritt. Det kommer även byggas en innovationsplattform eller en samarbetsplattform som heter ACE, Arctic Center of Energy, som samverkar då med LTU. Northvolt i Skellefteå och Skellefteå kommun och Skellefteå Kraft. Och de kommer att bygga ett huvudkontor där som också kommer att vara ett living lab eller ett real world lab kan man säga, där man kommer att testa olika saker. Och det kommer även uppföra studentbostäder och så vidare här. Så det kommer att finnas ganska mycket olika grejer. Yes. Vi kommer att även mäta transformatorerna som matar området. Det är 3 stycken på det här. Och den nästa då så handlar om den här Times-modellen kan man säga som vi kommer att använda oss av som mäter scenarierna framåt i tiden. Det kommer att finnas olika frågeställningar som vi kommer att baka in i det här. Till exempel hur vi transporterar oss i framtiden. Vad vi trivs med, hur vi vill leva och bo. Så att vi kommer liksom öppna upp för de här lite mer generella frågeställningarna och se hur det lokala energisystemet kan anpassas eller möjliggöra detta på olika sätt. Så att det kommer vara ganska brett i det här. Det här är bara en liten bild på en Times Sweden då, som har tagits fram. Och det är Anna Krook-Reikola som har tagit fram den som var med i den här panelen förut. Som kommer att vara huvudhandledare för det doktorandprojektet. Så att det var egentligen det jag ville säga här. Handledarteamet som kommer att vara med i det här. Så det går jättebra att kontakta oss om ni har några frågor om projektet. Vi hoppas kunna ta fram jättekul och mycket data från det här projektet och massa spännande resultat framöver. Så tack så mycket för mig. Jag kan stanna av dig. Tack Martin. Hej. Vi hinner med en fråga. Jajamän. Jätteintressant. Du nämnde tamarinden i början. Ja. Den har fått undantag, man säger, anden ur flaskan. Det här var ett IKN-nät, eller hur? Alltså ett icke-koncessionspliktigt nät i det här projektet. Så att ni har ett... kommer ni kunna använda de resultaten därifrån
hur kompletterar de projekten varandra? Man säger tamarinden och det här, och hur kan man, det här skulle ta fram mycket data, är det någonting? Precis, de kommer komplettera varandra bra eftersom tamarinden byggs ju just nu. Och då betyder det att saker och ting finns ju inte på plats där. Men här finns det ju ändå. Det kommer byggas mer på Campus Skellefteå, absolut. Men det finns ju allting redan. Så då kommer man redan där kunna göra väldigt bra modeller som såklart är överförbara då. Nu är det ju lite annorlunda profiler här. För det är mycket kontor, ja, och det är universitet och sådana byggnader. Så det är mycket dagtids. Alltså sådär. Medan i tamarinden kommer det vara, eller det är ju bara boende i princip. Det är väl något dagis också tror jag. Men annars är det ju bostadshus så. Men det kommer ändå vara väldigt viktigt kunskap som kommer att kunna överföras därifrån. Sen har man ju lite fördelen i tamarinden att man bygger en slags gemensam förvaltningsstandard redan från början, så man kommer att kunna, alltså, ganska likriktat styra eller liksom mäta de här olika resurserna som kommer finnas i det området. Och här är det lite mer hur man kan få ihop allt och styra det liksom. Men det är ju sånt som vi kommer att gå på djupet med och försöka ta fram. Men de kompletterar varandra skulle jag säga. Jättebra. Ja. Jätteintressant. Tack så mycket. Tack nu själv. Ska vi ta nästa. Tack Martin. Tack.